Hej och välkommen till Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på en norsk kniv från Helle. Och det är deras Nord. En lite större kniv. Helle Nord är en någorlunda stor kniv med totallängd 28,5 cm och därav är bladet 14,5 cm och handtaget 13,3 cm. Bladtjocklek är strax under 4 mm och vikten är 290 gram. Stålet är Sleipner Min och handtaget är Curly Birch. Lite storleksjämförelser. Först här en Kaiser Dropper Fix 7. Sen har vi Cool Steels SRK Search Rescue Knife. Jämfört med en riktig klassiker. Det här är Bax 119 Special. Kollar vi på en lite mer bushcraft-aktig kniv så är det här Victorinox Venture. Lite mindre som synes. Och till sist en kniv i lite liknande storlek, i alla fall tills man jämför ryggbredden. Fällknivens A1. Vi börjar med lite batonering. Det här var en riktig krokig och seg bit och faktiskt lite för tuff skulle det visa sig. Försöker med en lite mindre portion så att säga. Men sen kör vi fast igen. Och här inser jag att jag kommer inte längre. Valet av batong var inte heller exemplariskt. Tillverkar helt enkelt en ny batong och testar samtidigt knivens shopping-egenskaper som är riktigt goda faktiskt, det ska sägas. Med lite snällare trä går det naturligtvis fint. En så här stor kniv kan man såklart batonga hyfsat med. Helle Nord har ju en riktigt rejäl spets så man ska väl våga bända isär lite rejält för det också. Inga böjningar eller brytningar, ser perfekt ut. Vad som inte är perfekt är ju dock att skollarna har lossnat och sitter lite löst. Det skedde redan innan tuffare batonering, tyvärr. De sitter inte löst så att man kan trycka undan dem direkt, men de flyttar på sig när man gör hårdare arbete. Ingen höjdare.
Vad som också kan sägas är att kniven levereras med ett lite böjt blad. Inte något som påverkar användningen, men för en kniv i den här prisklassen är det ju inte okej med den här dåliga kvalitetskontrollen. Lite feathersticking, det går väl i ärlighetens namn sådär, men det handlar ju lite om mitt tålamod också. Tar man det lite lugnt så går det att få till fina featherstock. Ryggen är inte jätteskarp, men visst funkar den att skrapa lite med. Den fungerar helt okej och kastar lite gnister från ett ferrorod också. Det är såklart ingen kockkniv med sin ganska abrupta slipfas som för övrigt är konvex. Men visst funkar det till lite enklare matberedning. Det här är en ganska mjuk korv så det blir lite krossande ändå. Man får med en riktigt schysst läderslida och den hänger riktigt bra även om man inte har den i dangler, även om jag har det. Som synes är slidan den här nordiska typen där inte mycket av kniven sticker upp. Täljmässigt är väl inte Helle Nord någon superhöjdare, det är en ganska rejäl kniv. Det funkar ju såklart och det här är fruset trä så det blir ju sämre än normalt så att säga, men det är ingen slöjdkniv. Så vad tycker jag då om Helle Nord? Det är en riktigt fin kniv, en riktigt snygg kniv. Däremot är jag ju inte helt nöjd med kvalitetskontrollen på den. Och för en så pass dyr kniv tycker jag faktiskt att Helle har skött sig ganska kast när de tillverkar den här. Man vill ju gärna att den ska vara jättebra och funka jättebra, men visst funkar den, men det är inte kul med lite halvsnett blad och skoller som inte sitter ordentligt. Så tyvärr får jag nog ge tummen ner till Helle Nord. Lite trist, men så är det. Och med de orden tackar jag för mig och den här lilla titeln på Helle Nord från Norge. Jag hoppas att vi ses igen nästa gång igen i skogen. Hej då!